15 och 13, hur långt kan det vara mellan Alvestad och Högstad? Här som ni ser där. Men ettan, det är avrundad. Det är mellan 0,5, du kan avrunda den till 1. Och 1,50 då. Och det är 0,49. Kan du också avrunda den till 1. Eran bok då, har använt 1,5. Jag vill inte det. Därför då förstör vi tanken att vi skulle ha från 5 till 9 ska vara 2. Så vi tänker på den här, kan vi omvandla till 1 ändå. En kilometer, 1,49, det är inte exakt. Även 9,99 om ni vill. Okej, det vill säga, om det här är vägen nu, som visar då. Antingen går jag så. Och sen går jag där till Alvestad. Eller till Högstad. Nej, det syns inte. Högstad där. Så om det här är 1,49. Den där 1,49. Så mellan dessa är ungefär 3 kilometer. Det finns också möjlighet att du har... Kommer du in här, så kommer du till by, som är Alvestad till exempel. Och det är 1 kilometer redan. Eller ja, precis. Och det kommer du lite längre till där. Och kommer det Högstad, som är 1,3 till exempel. Kilometer. Det finns olika möjligheter, men i så fall, den skillnaden mellan dem är antingen de sitter bredvid varandra, eller 3 kilometer emellan dem. Kan hända också, som jag har sagt här, den tredje varianten är att den kan hända så går så, och sen går så, och här är den. Och här är den. Som de sitter väldigt tajt med varandra. Det är bara cykelväg mellan. Det händer så. Så det kan vara att det är 0 kilometer skillnaden mellan dem. Eller cirka 3 kilometer mellan dem.